Efter många år av forskning, utveckling, design och tester är det äntligen dags att lansera det nya Ansa Pro-sortimentet. Tanken med det nya sortimentet är att ge yrkesmålaren ännu bättre vägledning. Vi har därför valt att inte bara fokusera på kvalitet och effektivitet utan även användarupplevelsen eller målarkänslan. För genom att lyssna på yrkesmålarna har vi lärt oss att just målarkänslan har avgörande betydelse och att rätt målarkänsla betyder olika för olika målare. Så med det i åtanke har vi gjort det lättare att välja verktyg både för jobbet och för målaren. Ansa Pro-penslarna är indelade i två kvalitetsnivåer, Super och Classic. Supernivån innehåller våra allra bästa penslar och är indelad i tre serier. Super Effective, Super Soft och Super Special. Super Effective-penslarna har styrbost. Det passar särskilt bra för målare som föredrar en robust målarkänsla. Det har överlägsen kapacitet och tar upp stora mängder färg per dopp. Färgen fördelas mycket jämnt för ett perfekt resultat. Supersoft-penslarna har mjukare borst och ger därmed mjukare målarkänsla. Den mjuka borsten följer ytan på ett smidigt sätt så att färgen fördelas mycket jämnt och ger ett perfekt resultat. Alla Effective och Soft-penslar finns med två typer av handtag. FSC-certifierade trähandtag eller plasthandtag med gummerat grepp. Super Special innehåller penslar som är utvecklade för specifika uppgifter. Här har vi kombinerat den borst och det handtag som tillsammans ger den bästa användarupplevelsen och det bästa resultatet beroende på vad penseln är avsedd för. Vår Classic-nivå innehåller prisvärda allround-penslar som kan användas till många olika måleriprojekt och fungerar med alla typer av färg. När det gäller förpackningar och etiketter finns det också flera nyheter. Till att börja med kan man alltid hålla utkik efter den orange accentfärgen. Det som skiljer sig åt är bakgrundsfärgerna. Svart för supereffektiv, mellangrå för supersoft, ljusgrå för superspecial och vit för classic. Alla superpenslar har en pappersförpackning som gör det möjligt att se och känna på borsten, samt symboler som visar på användningsområde och egenskaper. Här kommer en snabb sammanfattning. Det finns två kvalitetsnivåer. Premiumnivån kallas Super och delas in i tre serier. Super Effective med styv borst, Super Soft med mjuk borst och Super Special, penslar som är utvecklade för specifika uppgifter. Ingångsnivån kallas Classic. Precis som med penslarna så har vi delat upp våra Ansa Pro-rolls i två kvalitetsnivåer, Super och Classic. Super är vår premiumnivå med roller som ger överlägsen täckning och finish tack vare högsta möjliga kapacitet och färgupptagning. Classic är vår ingångsnivå med roller som ger bra täckning och finish och som passar för många olika måleriprojekt. Både Super Rolls och Classic Rolls passar bra till såväl vattenbaserad som oljebaserad färg. Även våra rollers har fått nya etiketter med mer och bättre vägledning för yrkesmålarna. Super Rolls har svarta och orange etiketter. Classic har vita etiketter med orange accent. Serienamnet och namnet på väven finns tydligt angivna. Etiketterna har symboler, illustrationer och korta texter som förklarar rollens användningsområde och egenskaper. Vi hoppas att vår nya kommunikation på rollersortimentet gör det lättare att välja rätt roller för varje måleriprojekt. Under hela utvecklingen av det nya Ansa Pro-sortimentet har vi haft en nära dialog med yrkesmålarna. Dels för att ta reda på hur de använder sina verktyg, dels för att ta reda på vad de behöver för att göra jobbet så bra och effektivt som möjligt.
Och nu, efter otaliga timmars arbete med forskning, utveckling, design och tester, är det äntligen dags att lansera vårt nya Ansa Pro-sortiment.